Borås gästerna på sommaren. För alla de här kunderna som kom, det var rätt så fina gubbar som kom och drack brunn. Och de kom in och handlade lite ibland och köpte det en och annan sak. Och så klockan 9 öppnade Hollandia på kväll. Alltså man undrar ju hur det var möjligt att Hollandia kunde bli ett diskotek nere i Södra Vi av alla ställen. Så bra med det här stället. Ja, men vi har ju inget annat i Vimby, finns inget. I Vimmerby. Men det är jättebra musik. Jätteroligt, bra lokal. Har du kar med dig eller? Nej. Är du här och jagar någon kar? Nej. Eller? Du vill inte ha någon kar? Nej. Stranden stenar och förvandla dem till guld. Och det bästa jag vet med pumpen här, det är det att det har varit jävligt roligt, en skitroligt här också. Ska det vara bra folk och bra orkester och jämn. Man längtar efter de här spelningarna. Man har en per termin som vi säger, två gånger om året. Och det tycker jag känns otroligt fint. Och frågade min mor om hjälp med det jag upplevde som svårt. Det mesta här i livet. Jag har blivit lite hotad en gång. Inget bråk överhuvudtaget nästan. Ja, men Ingmar och jag är grävmaskinister, Andreas är snickare och mamma Ulla har suttit i kassan på Epa. Jag är det vackraste som finns. Och hon är ung och fri och lycklig. Och bara 15 år i landet. Alla underbara stunder. Alla minnen som vi har. Nu är det lördag igen. I satsning och det är ju... egentligen en unik. Det är alltid bra att vara här på Nöjespumpen, måste jag säga. Det har varit en börjar jag förstå att det hela blott var lögner som du fick mig att gå på. Jag kan inte fatta att du sluter upp. Jag är inte sluten, jag är på toppet. När jag ska